Andningsankaret. I den här övningen så kommer du få möjlighet att utöva medveten närvaro genom att fokusera på ditt andetag. Den här övningen kan du göra sittandes, liggandes, ståendes, men också gåendes. Andningsankaret ger dig ökad koncentrationsförmåga och en direkt koppling till att bli mer medveten här och nu i nuet. Börja med att landa i rummet, sittandes på stolen eller liggandes på underlaget. Känn in kroppens tyngd som vilar tryggt och stadigt i en vaken och alert kroppshållning. Inta en avspänd men stolt hållning, som om en osynlig kraft drog dig uppåt samtidigt som en annan kraft grundade och jordade dig nedåt. Känn in och var avslappnad längs med hela ryggraden. Slappna av i nacken och låt huvudet vila lätt på atlaskotan. Rikta blicken på en punkt framför dig, eller så kan du sluta dina ögon och tillåt dig för en stund att bara andas in och ut genom näsan. Rikta nu uppmärksamheten inåt till din andning och mot den punkt i kroppen där du upplever att din andning känns mest. Det kan vara i magen, bröstkorgen, näsan eller någon annanstans i kroppen. När du har hittat den här platsen har du också hittat ditt andningsankare. Du kan börja med att bara observera din andning. Notera hur det känns just idag utan att döma eller värdera. Känns andningen ytlig, lätt och ryckig eller lugn och avslappnad? Acceptera att allt är precis så som det ska vara och tillåt dig själv att med varje utandning låta axlarna sjunka något lägre och armarna bli tunga längs med sidorna av kroppen. Händerna kan du låta vila i knät eller avslappnat längs med sidorna med handflatorna vända uppåt. Hela ansiktet är avslappnat och vilar stillsamt. Inta nu positionen av en inre observatör som nyfiket utforskar. Kanske kan du uppmärksamma för en stund hur den där luften är lite svalare när du andas in och blir lite varmare när du andas ut. Kanske kan du notera ytterligare en skillnad där luften är torrare när den kommer in och upplevs något fuktigare på vägen ut. Se om du kan upptäcka om det kommer mer eller mindre luft genom någon av näsborrarna. Låt ditt sinne fokusera för en stund att bara vara med ditt andetag och notera dessa små skiftningar och förändringar. Utan att försöka ändra eller påverka, utan bara vara med andetaget. Helt naturligt, precis som det är. Om du märker att dina tankar vandrar iväg, så är det helt okej. Det är det våra tankar gör. Försök då bara att varsamt föra tillbaka uppmärksamheten till ditt andningsankare. Följ andetaget när det strömmar in genom dina näsborrar och ut på ovansidan av dina läppar. Ibland vandrar tankarna iväg många gånger. Det är helt i sin ordning. Du bara noterar att dina tankar befinner sig någon annanstans och vänder tillbaka fokus till nuet, till andetaget, till luftströmmen, till temperaturskillnaden när luften kommer in och ut. Du kommer nu att fortsätta på egen hand i en minut tills du hör en klocka ringa.
Du kan nu återvända till din vanliga andning. Sträcka lite på dig och vara välkommen tillbaka till här och nu. Den här övningen kan du göra en eller flera gånger om dagen. För varje gång du gör den så ger du kroppen något bra och tränar dig själv på att komma i kontakt med nuet genom ditt andetag.